God dag och välkomna ska ni vara. Det här avsnittet är den ultimata guiden genom alla de arkitektur- och byggrelaterade bluffar, myter och diverse dåliga argument som framförs på senare tid via internet, i tidningsartiklar, tv-program med mera. Många av dessa kommer från modernismens förespråkare. Det ena är konstigare än det andra, men de kan också vara ganska luriga ibland och lättare att falla för än vad man tror. Så nu ska vi gå igenom de vanligaste uttrycken och syna allting en gång för alla. Häng på! Falska liknelser. Den allra vanligaste bluffen är att arkitektur är något helt subjektivt, särskilt när det kommer från förespråkare av modernismen, men i synnerhet kanske av arkitekterna själva, som ett försvar när de hör att folk upplever deras skapelser som fula, deppiga eller ger ett negativt intryck överlag. Det menar då att det går inte att tillfredsställa alla vilken sorts arkitektur som än byggs, men saken är den att när man talar om smak generellt så är allt subjektivt. Och visst kan vi likna arkitektur med andra konstformer ibland, men när det kommer till det allmänna rummet så tillhör det oss alla och påverkar oss alla. Då går det inte att tillämpa subjektivitet. Det man gör i många andra fall i Sverige är undersökningar om vad folk faktiskt tycker och sen skapas alternativ och lösningar efter det. Men av någon anledning hoppar man över det här momentet. Att arkitektur skulle vara subjektivt och tillämpbart i praktiken är en stor bluff. Arkitektur är en unik konstform eftersom det är den fysiskt största och offentligaste av alla konstformer. Och på så vis tvingas den på folk och påverkar oss som få andra konstformer gör. Själva argumentet uttrycks något i stil med alla gillar vi olika saker, olika sorters mat, musik och så vidare. Allt är subjektivt och det är samma sak med arkitektur. Men det är där de tar fel. För om folk inte vill lyssna på en sorts musik, låt oss säga punk, så måste de inte det. Vill man inte äta skaldjur så lagar man någon annan mat eller äter på en annan restaurang. För du kommer inte bli tvångsmatad av någon. Likaså om ett museum eller galleri öppnar en konstutställning. Du kanske avskyr det här, men du kommer inte besväras av det. Och det gör inget hur många olika sorters musikgenrer det finns. Är det en konsert i din närhet eller på tv, behöver du inte se den. Tycker folk inte om samma musik som du, behöver de inte lyssna på just det du gillar heller. Men uppförs byggnader i ditt område, kan du inte undvika dem. De står där de står. De förändrar landskapet, stadsbilden, kanske till och med utsikten och hela områdets atmosfär. Till och med en orts rykte kan påverkas av ett riktigt dåligt planerat och fult område. Det är något du själv kanske kommer att vistas antingen inuti eller omkring i åratal. Du kan inte undvika arkitektur på samma sätt som andra ting. Och den påverkar dig, vare sig du vill det eller inte, eller försöker undvika den eller inte. Det de egentligen säger är att alla gillar vi olika sorters mat, men du måste äta min mat nu. Och alla lyssnar på olika sorters musik, men ni ska lyssna på min musik i 50 år nu. Alla har olika smak, men du måste gilla min smak, är den riktiga betydelsen. Kom ihåg det nästa gång du hör detta bluffargument. Överlag tycker de flesta ganska lika om arkitektur. Vi kanske inte kan komma överens om allt på en detaljnivå, men överlag vet alla hur ett fult, tråkigt och misslyckat område ser ut. Och man kan göra folk delaktiga på en massa olika sätt, även inom arkitekturen och i byggbranschen. Vilket också verkligen skulle ge demokratin en helt ny dimension i Sverige och skapa en stor uppskattning för kommuner, arkitekter och byggherrar istället för tvärtom. Till slut kanske det mest handlar om att modernister gärna använder det här argumentet för att kunna fortsätta monopolet och bara designa som de alltid har gjort. För tänk om de plötsligt måste bry sig om någon annans åsikt och ta hänsyn till vad folket tycker. Det tror jag är väldigt svårt för dem. Vedertagna påståenden. Vad menar jag med det här?
Jo, det finns ett återkommande påstående som man hör och ser titt som tätt när man följer arkitekturmedia. Och det lyder ungefär på det här viset. Arkitekturen ska spegla vår samtid. Och det är uttryck som om det vore något vedertaget, som alla redan håller med om och att det alltid har varit så. Det är därför ett lurigt uttryck som man inte förstår på en gång. Uttrycket kräver en förklaring, men den får man aldrig. När jag hörde uttrycket första gången, arkitekturen ska spegla samtiden, tänkte jag att ja, men så blir det väl oavsett. Varför ska vi vara självmedvetna om det här? Jo, för att avsikten med argumentet är till för att framhäva modernism och dess undergenrer som de enda acceptabla stilarna som ska få byggas, eftersom det populariserades under vår samtid. De underkänner då alla arkitekturstilar som är äldre än modernismen och säger att alla de är nu passé. Vi ska bara bygga på nya sätt nu, vilket är helt befängt. Men det är så de menar när de säger att arkitekturen ska spegla samtiden. En anledning till att uttrycket förvirrar är också eftersom vi redan associerar olika stilar med olika perioder, som Swedish Grace och så vidare. Och då anspelar de på detta och menar att det är en svunnen tid. Sanningen är förstås att arkitekter genom alla tider och perioder tills nu har inspirerats av äldre stilar och även byggt renodlat i stilar som är äldre än deras egna samtid. Tills modernismen kom och tog över och förbjöd allt utom sig själv. Föreställ er nu samma argument fast i andra konstformer, typ så här. Musiken ska spegla vår samtid. Vi kan inte spela klassisk musik, folkmusik och jazz. Alltså det är inte relevant längre. Vi måste fokusera på att spela musik som görs nu och speglar vår samtid nu. Alltså ni hör ju hur dumt det här låter. Men med största sannolikhet är det så att de som använder uttrycket att arkitekturen ska spegla vår samtid, de tänker inte på hur det här ska fungera rent pragmatiskt, utan det är bara semantik. Argumentet förutsätter att alla redan håller med om att modernismen är det enda rätta och att alla stilar som haft en popularitetsperiod aldrig får komma tillbaka igen eller inspireras ifrån. Så nästa gång du hör det här uttrycket, ifrågasätt det på en gång, för det är så ogenomtänkt. Det jag menar med att bli immun mot kritik är att förespråkare av just modernism vill på senare tid få alla att tro att fint och fult och rätt och fel inte finns inom arkitektur. Det låter kanske som att det skulle gynna oss istället, som vill se flera olika stilar, formspråk och genrer komma upp till ytan. Men det gör det inte, och anledningen till att de säger så är för att de själva ska slippa undan kritik. Modernismen är den stil som i princip haft monopol i Sverige i snart 100 år, och anser de att inte rätt, fel, fint och fult ens finns? Ja, då får de fria händer att bygga i princip vad de vill, var de vill, utan påföljder och utan att bli ifrågasatta. Det värsta och mest frustrerande är dock att majoriteten av det svenska folkets överväldigande negativa inställning mot modernistiska byggnader, till trots så vinner dessa byggnader och arkitekter ändå priser och belönas. De får alltså priser för byggnader som nästan ingen uppskattar, utom just de själva. Så det är inte folkets röster på nomineringarna för priserna som ni förstår. Folket är inte ens med överhuvudtaget, utan bara likasinnade från deras egen ekokammare, deras egen nisch och yrkesroll. Och efter att någon då vunnit till exempel Kasper Salin-priset, då kan all kritik bara viftas bort med hänvisningar till prisutdelningar och fina ord. De blir immuna mot kritik. Hur illa omtyckt och kritiserade deras skapelser än är, behöver de aldrig ta ansvar. Snacka om att göra det lätt för sig. Tillika bildas dock mycket hyckleri och motsägelser när folk argumenterar på det här sättet. För gissa när rätt och fel och fint och fult finns i deras ögon. Jo, varenda gång man vill bygga något annat än modernism såklart. Då är det bara fel och det är bara fult. Och får folket igenom sin vilja för en gångs skull och något traditionellt eller estetiskt får byggas, ja då utbrister de populism och
Ja, det är opportunistiska politikers fel, och sen följer slagorden pastisch, potemkinkuliss och så vidare. Som om inte pastischer och potemkinkulisser är modernisternas eget levebröd. Så varför är ämnet estetik så känsligt inom arkitekturen idag? Jo, för att om modernisterna erkänner att det estetiska är viktigt och att majoritetens åsikt är viktigare än minoritetens, alltså dem, då fallerar hela deras ideologi som ett korthus och monopolet löses upp. Så gå inte på immunitetsbluffen. Framtidsbluffen. Härnäst har vi argumentet som lite kändare arkitekter vars skapelser blivit kritiserade gärna använder som försvar. Alltså att folk kanske ogillar eller inte förstår det här just nu, men det kommer att uppskattas i framtiden. Och typ att om folk kommer att vänja sig vid det här. Men hur vet de det? Och vad sägs om den här alldeles banbrytande idén jag har? Designa även åt de som lever nu och de som kommer att se och bruka byggnaden nu. Vad är poängen med att designa något som blir så avskytt att du hoppas på att folk som inte finns än ska tycka om det? Eller hålla tummarna för att de yngre generationerna kanske kommer att tycka om det här när de växte upp? Det är bara en desperat ursäkt och en undanflykt för någon som vägrar erkänna ett misslyckande eller ta ansvar. Sannolikast kanske är att de redan vet vad majoriteten av folket tycker. Men de bryr sig inte om det. De tycker att de vet bäst. De vill göra som de vill. De sitter på höga hästen i elfenbenstornet. Vi är den okunniga pöben som inte ska lägga oss i. Och det här med att vänja sig är ju lika illa det. Det betyder att vi ofrivilligt står ut för att vi inte har något annat val. Hur ska man visa missnöje då? Ska vi klottra ner hela byggnaden med graffiti eller bränna ner den till grunden i protest? Det är väl klart som korvspad att man kommer att vänja sig till slut. Men vad ska man annars göra? Det här är framtidsbluffen. Branschens billigaste undanflykt från ödmjukhet och självinsikt. Det är för dyrt att bygga vackert och estetiskt. Är du också övertygad om det här? Det var jag i alla fall. Under en lång tid. För det man alltid får höra är ju att ja, men allt som är estetiskt, det kostar extra och sånt finns det inga pengar för. Det viktigaste är ju att det byggs, inte liksom hur det ser ut. Är det inte märkligt att det alltid har gått? Genom alla tider, i minst 1000 år. Men nu går det inte längre. Nu är det slut med det. Men gissa vad, det här stämmer ju faktiskt inte. Bara på 2000-talet har det gjorts undersökningar. Och inte bara i Sverige, likaså i andra europeiska länder, som England och Nederländerna. Egentligen borde jag göra ett helt avsnitt som enbart handlar om att lista upp doktoravhandlingar, examensarbeten, uppsatser, artiklar, intervjuer och så vidare. Det är inte särskilt kul att kolla på, men bara så att folk vet. För de flesta har nog gått på den här bluffen. Öppna beskrivningen för den här videon för ett exempel. Där kan ni ta del av Rebecca Granström och Sofia Wahlströms examensarbete utfört på KTH i Stockholm. Vi vet redan idag, svart på vitt, att det inte är dyrare att bygga finare eller mer estetiskt, och tillika att den så kallade liksom moderna arkitekturen, alltså egentligen modernismen, som det byggs allra mest av, den ogillas av majoriteten av folket i Sverige. Vi vet även sånt som att sjuka patienters välmående ökar och deras tillfrisknande går snabbare i miljöer som har estetik, färg, form och grönska i sin design. Byggbranschen styrs dessutom inte enbart av pengar, utan lika mycket utav förutsättningar, kompetens och vilja. Så att det inte skulle kunna gå längre, det är en ren bluff. Det går och görs redan till en viss del. Så ifrån och med nu, tro aldrig mer på denna bluff. Det har gått förut, det går nu också. Självklart så går det. Men det har gravt försvårats på grund av att en stil och en ideologi har haft monopol och fortfarande styr större delen av arkitektursverige. Däremot ska vi inte tro att det är arkitekterna som har all makt i ämnet. Så är det inte. De är trots allt oftast konsulter som måste leva upp till sina beställare. Men utan arkitekternas kompetens och vilja,
så kommer vi inte framåt. De är ett stort och helt avgörande kugghjul i byggmaskineriet, hur man än vrider och vänder på det. Arkitekterna måste vara engagerade och vilja redan från början, annars kommer vi inte kunna åstadkomma några förändringar alls. Och med det sagt, gå inte på bluffen om att det är för dyrt att bygga estetiskt. Insiktsbluffen. Efter att ha gått igenom många arkitekturmedia på senare tid, i tv-program, bland annat på SVT, men även i videoinslag för dagstidningar på nätet, artiklar både på svenska och engelska, är att de försöker få folk att uppskatta specifikt illa omtyckta byggnader. Ofta är det brutalism, och de förklarar gärna varför dessa skapelser är så intressanta och hur man ska uppskatta dem. Så vad är då själva insiktsbluffen? Jo, det är det faktum att vi nästan måste ha en djup insikt och veta så mycket om de här byggnaderna för att det ens ska kunna gå att uppskatta dem överhuvudtaget. Eftersom många av dessa byggnader överlag har ogillats och fortfarande ogillas av allmänheten försöker de belysa massa intressanta detaljer med byggnaden, materialval, underliggande teman, sublima idéer som legat bakom, vad arkitektens vision var och allt möjligt. Dessa byggnader är endast vackra i ord. Därför blir dessa beskrivningar och ideologin bakom ett måste för dem och till och med viktigare än det man faktiskt ser och upplever på plats i verkligheten. Och där i ligger ju hela diskrepansen, att det vi ser med blotta ögat plötsligt inte duger. Om man inte kan uppskatta en byggnad utan att behöva läsa en bok om den, eller att experter måste förklara för oss i TV, har vi inte totalt misslyckats då? Om jag ska spela djävulens advokat, kan jag förvisso uppskatta något som jag ogillat eller varit likgiltig inför om någon berättar intressanta aspekter jag inte kände till innan om det. Men i fallet med nästan alla dessa byggnader så kunde de väl haft allt det där intressanta ändå. Det som är så skrämmande i dessa program och inslag är också att oavsett hur dysfunktionella, illa omtyckta och fula de än är, ska vi ändå uppskatta dem av någon anledning. Men det funkar ju inte så. Byggnader i det allmänna rummet är till för alla människor. Inte bara som intresse för arkitekter, nischade entusiaster och statsvetare. Alla byggnader ska kunna uppskattas på både långt och nära håll utan att man ska behöva googla upp artiklar eller memorera massa blandad kuriosa om dem. Summan av kardemumman, vi ska inte behöva tvinga oss själva att gilla dessa byggnader. Gå inte på insiktsbluffen. Falsk inspiration och ordsallad. När olika byggnader får priser, eller när årets arkitekt ska utses och så vidare, har ni någon gång läst juryns motivering, eller vad arkitekterna säger att de inspirerats av när de mottar priserna? I många fall är det nästan lika roande som det är oroande. Det här kanske inte direkt är en bluff, men i många fall helt obegripligt och väldigt vilseledande. Det bästa exemplet jag hittat hittills är från en intervju med en man som blev utsedd till årets arkitekt 2022. Inslaget är också med i min andra video och också min längsta video när jag svarar på Arvidsson Talks podcast. Men jag måste bara visa det igen, för det är för bra. Först ska ni få höra vad arkitekten säger att han inspireras utav, och sen ska jag visa en bild på byggnaden han designat och som han fick pris för. Så får ni som tittare bedöma om min kritik är befogad eller inte. Lyssna på det här. Mycket av min inspiration kommer från den japanska kulturen, liksom från historiska byggnader och äldre byggnadstradition. I den japanska kulturen ryms ofta en estetisk omsorg som tilltalar mig, medan det historiska byggnadsarvet vittnar om att arkitektur kan uttrycka en särart och åldras med skönhet. Det är alltså den här sortens arkitektur som han talar om. Nu ska ni få se hans skapelse. What? Kan ni tro era ögon? Och sen fortsätter artikeln dessutom med det här. Huset bokstavligen smälter samman
med den exponerade bergssidan. Lösningen blev därför platsgjuten betong, ett material som även ger huset en snarast naturliknande karaktär. Gränsen mellan granit och betong kommer att suddas ut med tiden allt eftersom fasaden patinerar. Och att byggnaden bokstavligen smälter samman med bergssidan, det måste ju vara hela 2022s största överdrift. Åsyftas endast färgen, så visst, båda är grå, men kommer dessa former verkligen smälta ihop med berget? Eller kommer det kanske bara se ut som en kantig bunker för alltid? Nåja, vad tycker ni nu som sett det här? Stämde det att hans inspiration från den japanska kulturen, äldre byggnadstradition och estetisk omsorg verkligen kom till liv här? Känner ni hur dessa uttryck bara sprudlar från betongen? Nu ska vi kolla på Skissernas museum i Lund som vann pris 2017 och självklart juryns motivering. Bara för att ge er lite kött på benen så ligger museet här och dessutom i ett av Lunds finaste områden. Vi hoppar ner på gatan här och tar oss fram. Överlag känns det som ett kulturområde där man ska vara väldigt försiktig vid ny exploatering. Här har vi prisvinnaren, Skissernas museum. Vilken tragisk syn. Alltså arkitekterna som designade här, de måste ju hata Lund. Nu ska Lund få för gammal ost, måste de ha tänkt. Eller åtminstone måste de vara nästan helt blinda. Men nog om det. Här är juryns motivering. En till synes enkel lösning i en känslig och mångbottnad situation. Med ett skickligt grepp låter den nya tillbyggnaden besökaren förstå hela Skissernas museums sammansatta struktur. I en form av ett nutida tillägg i en beprövad arkitekturtradition skapas vackra och välkomnande rum som kan lyfta verksamheten till nya nivåer. Tätt samarbete mellan arkitekt och en ambitiös byggherre har resulterat i en precis och noggrant genomförd utbyggnad som stärker kopplingen till museets samlingar och omgivande parkrum. Kort sagt, en ordsallad. En wok av tomma ord. Man kan undra vad den här känsliga och mångbottnade situationen var, för det förklaras ju inte. Den låter besökare förstå dess sammansatta struktur. Vad betyder ens det? Menar de att folk är så förvirrade att de inte ens kan navigera i ett museum? Och vackra välkomnande rum? Vilka rum då? Det är stora, tomma rum. Inget mer, inget mindre. Vad är det som är vackert eller välkomnande med dem? Det ser ut som på vilket museum som helst. Sen det här med tätt samarbete mellan arkitekt och en ambitiös byggherre. Ja, men det är ju så konsulter jobbar. Är det något speciellt med att man har bra kontakt med sin beställare? Den sista meningen betyder ingenting alls. Stärker kopplingen till museets samlingar och omgivande parkrum? På vilket sätt då? Hur? Var? När? Hur går det till? Vi ser ju hur det ser ut. Alltså, de som skriver de här motiveringarna, de måste ju garva hela vägen hem. Vilken smörja alltså. År efter år skrivs de nästan som dikter, men de är betydelselösa och bara fulla av tomma ord som man nästan skulle kunna tillämpa på vilken byggnad som helst. Så ta inte de här på allvar, ta dem inte för deras ord, ifrågasätt istället, för det här är helt obegripligt. Tinnar och torn. För oss som förespråkar inspiration och inflytelse från traditionell arkitektur i Sverige, eller som följer till exempel arkitekturupproret och liknande sidor, får jämt och ständigt höra följande. Ni vill tillbaka till 1800-talet. Ni vill bara ha tinnar och torn överallt. Det är bara nostalgi. Vi lever i nutiden. Vi kan inte gå tillbaka 200-300 år. Det var inte bättre förr, och så vidare. Och jag kan säga att ingen har bett om just fler tinnar och torn. Det är nästan
enbart de som kritiserar oss som ens använder begreppet tinnar och ton. Och till och med artiklar skrivna ur en objektiv synvinkel använder ofta rubriker som modern arkitektur eller tinnar och ton. Som att tinnar och ton är det enda alternativet om man vill göra något annat än bara modernism. Snälla, kan vi sluta använda begreppet tinnar och ton så mycket? Men det kommer självklart inte hända nu, för det har blivit som ett sorts slagord. Men bara för att förtydliga, nej, jag vill inte bara ha tinnar och ton. Nej, jag tycker inte att det var bättre förr. Nej, vi måste inte bygga som just till exempel 1880-talet. Vi behöver inte bygga palats. Men vi kan så mycket bättre än så här. Och vill vi bo och leva i trevliga, fina och intressanta omgivningar och miljöer, vill vi att turister ska komma hit. Vad sägs om att lära sig från vår historia först och inte återuppfinna hjulet varenda gång vi ska bygga något? För å andra sidan är väl våra befintliga tinnar och torn, om jag nu måste använda det uttrycket, en stor del av det som gör att Sveriges städer ens har historiska kännetecken och riktmärken som man kan orientera sig efter i en stad. Våra städer blir också dynamiska tack vare dessa, och våra skylines så sköna. Och så länge vi bygger med försiktighet och förståelse för arkitektoniska stilar och byggnaders omgivning, borde alla arkitektoniska stilar få lov att byggas. Ingen arkitekt eller arkitekturintresserad människa ska väl behöva bli persona non grata bara för att de tycker om att göra något annat än bara modernism och dess undergenrer. Att förbjuda konst är bara konstigt. Och det är bara inom arkitektur. Man tänker så. Men då har vi nått videons slut. Jag hoppas att ni tyckte att det här var intressant och kanske kommer lite nytta nästa gång ni navigerar omkring i arkitekturmedia på olika ställen eller hamnar i ett samtal om just arkitektur. Det finns alltid hopp, även inom arkitektur. Men vill man åstadkomma förändring på riktigt, måste man agera. Man behöver inte göra stordåd, men många bäckar små, som man säger. Gilla, prenumerera, kommentera och dela jättegärna den här videon. Och med det sagt så tackar jag för mig. Och du får ha en trevlig dag.